Ja, solen. Det är 3 grader, 3,1 grader i vattnet. Hoppas att du kan hålla i snöret. Nej, fan, nu kläffar jag alltså. För jag hoppar inte i efter det. Jag tänker inte, bara just do it. Ja. Kom igen nu. Fy fan, vilken idiot. Hörru, ska vi ta handduken? Nej, han la den där borta. En gång till. Inte längre bada.